Hej och välkomna till Sundhult. Idag så står jag faktiskt i Kärnebygd. Tänkte att ni skulle få hänga med in i vår gårdsbutik och vårt bed and breakfast. Solskensfarmarna har ett bed and breakfast på ovanvåningen av vår gårdsbutik. Viktors affärshus heter det här huset. Viktor hade en diversehandel från 20-talet till 60-talet när vi bestämde oss för att köpa det här huset 2017. Så inredde vi ett bed and breakfast i den gamla boningsdelen i huset. Här har vi Elsa. Hon var Viktors syster. Hon bodde här i huset tillsammans med honom och även några av de andra syskonen. Hon ringer på fotot, så ringer hon i klockan. Och den hänger här nu på samma plats som ni gjorde en gång i tiden. Viktors släktingar tog hand om den när huset såldes utanför släkten. Sen när vi tog över så kom de tillbaka med klockan hit. Här har vi Viktor i sin affär. Och nere i gårdsbutiken nu så har vi mycket av inredningen är kvar. Bland annat den här vågen. Olika veckor som vi har hand om bed and breakfast och gårdsbutik. Så var tredje vecka så är det vi i Sundhult som ansvarar för att ta emot gäster och bädda och fixa frukost och så. Frukosten försöker vi ju köra lokala råvaror, så vi har vårt eget varmrökta kött och vår egen salami. Vi kör kvibbelkäddar. Man kan köpa till och få delikatesskorg om man så att man vill äta på kvällen eller ha en picknick. Då har vi skria ost ihop med våran skärk då. Och så kör vi ju bröd från surdegsbageriet AV Kultur. Dit vi också de köper ju våra ägg när de gör sina bakverk och så. För det är ju man har ju ett ömsesidigt utbyte mellan företagen. Om man kommer på kvällen så är det många som vill bara stanna här. Man vill inte åka iväg igen och äta någonstans. Då har vi ju så att vi fixar råvarorna. Man kan tillaga sin egen hamburgare. Utav det är ju våra hamburgare då. Så kan man grilla eller steka sin Highland Cattle-burgare. Vi bor ju bara 12 kilometer från Ullared och Gekås. Så det är ju, vi har ju naturligtvis en hel del gäster därifrån. Men vi har även Hallandsleden som går här precis utanför. Sen har vi ju en fantastisk natur. Med Kärnesjön där man kan fiska. Kärnesjön är ju en av Hallands största sjöar som ligger helt inom Hallands gränser. Och även då Falkenbergs största sjö som ligger helt inom Falkenbergs kommun. Sen finns det ju ett par större sjöar. Fegen är ju större, men den ligger ju inte bara i Halland, den ligger i Västergötland och
Småland också. Så vi har ganska mycket naturturism också. Och det tycker vi är väldigt trevligt. Det brukar vara uppskattat att man även kan gå till Kvarnen. Jag har Tjärneby Kvarn och Såg som ligger precis intill här. Ett litet bygdemuseum. Alldeles gratis. Det är bara att gå in och titta på skyltar. Och så finns det QR-kod som man kan... Kan man lyssna på Kalle som var den sista mjölnaren. Medan den fortfarande var aktiv då. Och när vi renoverade här och tog bort plastmattan. Så under den så kunde vi se att det hade legat en linoleummatta. Man kunde se hur att man hade behandlat den. Så i kanten av rummet hade det liksom läckt ner. Så då tog vi och köpte en ny linoleummatta och la in. Och sen, och det passar ju fint då, så har vi 20-talsstil som huset är på tapeterna här. En art dekotapet som heter Nergården om jag inte missminner mig. Ida och Albins rum. Och där har vi en liten balkong med utsikt över Tjärnesjön. Och ha lite olika stil i de olika rummen så att man själv kan få välja hur man vill ha det. Och sen kan man ju själv... Sängarna är så man kan dra isär dem om man vill. Eller ha dem som en dubbelsäng. Ida och Albin, det var Viktors föräldrar som också byggde huset. Det var tänkt att huset skulle ha ett ostmejeri i källaren. Viktor skulle ha en lanthandel på andra sidan bäcken. Vet vi inte riktigt varför det blev så. Det finns offerter för ostmejeri. Men... istället blev det så att Viktor öppnade sin diverse handel här i källaren. Och så blev det lager på andra sidan bäcken istället. Om ni har lust att uppleva Sundhult och Tjärnebygd i verkligheten så varför inte ta och gå in på viktorsaffärshus.se och boka en vistelse här. Eller bara komma till gårdsbutiken och hälsa på. Men tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.